Den här då? Är inte det här bra? Med den här på också. Här kommer inte synas alls, jättebra. Nordsverige. Men det här är en peruk. Det här kommer ingen se. Ja, det är i och för sig asbra. Ah, om jag går så här när jag filmar, kolla. Ja. Men är det här någons? Det är någon som, det där kanske är någons.